Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag så har äntligen min lucky bag ifrån Beautylish kommit. För er som inte har en aning om vad det här är, så är det, jag har öppnat den, jag har inte tittat i den. Så är det alltså en mystery bag, en lucky box. Och det här är någonting som Beautylish har gjort i ganska många år direkt efter jul. Och det här är alltså en tjänst som man betalar $75, sen får ju givetvis jag då betala tull, frakt etc. Så mitt blev ungefär $110, med andra ord ungefär 1000 kronor. Det här är alltså kostat 1000 kronor och värdet är garanterat $150. Sedan kan man få en lucky bag och då kan det vara mer. Jag har dock sett ganska många såna här videor redan i år, för att till Sverige kommer de alltid väldigt väldigt sent i skillnad mot resten, så jag har sett väldigt många såna här videor. Och jag har sett att de som har fått lucky bags, de har varit mycket större eller mycket mycket tyngre liksom. Man ser det på, jag kan inte visa er för min adress och det står här, men ja, men på själva invoicen då. Men det här är i alla fall min lucky bag ifrån Beautylish. Och jag har inget smink på mig idag för att jag är trött, men jag vill öppna min lilla låda. Det har varit en lång vecka, för er som har följt mig på Instagram vet ni det. Men nu är jag taggad på att öppna min lucky bag. Och den ser ut så här. Det här är min första lucky bag. Jag brukar vilja köpa den här, men det brukar aldrig bli av. Det finns också en XL bag där det är alltså 150, och då är värdet värt minst 350. Men man måste bo i USA för att kunna det. Så det som står då, jag river bort den här lilla som ni ser. Det här är alltså Lucky Bag 2020. Och det här är Lucky Bags are a Japanese New Year custom that inspire us to create our own. The crane on this year's Lucky Bag symbolizes longevity and good luck. We hope the surprises inside make your 2020 a little more lucky. Och så kommer den in så här då. Okej, det är plastat och det är pappa. Nu ska vi se, är det en, jag tror att det här är en, okej. Jag ska bara se, är det någonting mer i botten? Nej. Okej, så det här är mina produkter då. Jag är excited, jag ska försöka inte öga för mycket på allt som jag inte är. Åh gud, det är en palett överst. Och de här lucky bagsen då är ifrån hela Beautylish, vad ska man säga, sortiment. De har allting från Jeffree Star, Natasha Denona, de har Charlotte Tilbury, de har Sugar Pill, de har så mycket märken, men det är framförallt high-end brands. Det är inte riktigt bara det, men mycket är det. Så jag kommer börja med då den stora, det första i min lucky bag är Dominic Cosmetics, och det här är Celestial Storm. Ja, det är den färgglada! Okej, så här ser alltså den ut. För er som inte vet det då, Dominic är en väldigt, väldigt stort amerikansk youtuber som har startat sitt eget märke. Och det här är en av hennes senaste paletter, tror jag. Om det är någon jag varit sugen på, så är den här. Hoppas att den är hel. Det är en, oh lord. Kolla färgerna. Jag har verkligen velat testa hennes palett, så det här är jag jätteglad över. Men jag har inte velat beställa det, för det är ju det där med tull och det. Men gud, kolla den här turkosa. Okej, oh lord. Jag vet inte exakt vad den här kommer kosta, eller vad den här kostar, men den är inte billig. Jag gillar verkligen, vad heter det, förpackningen och allting, super super nice. Alltså verkligen en bra start på den här boxen, I must say. Jag hoppas att jag inte får någonting som jag redan har. Det är ju en stor chans liksom. Men väldigt väldigt bra. Jag har sett folk som har fått Jeffree Star paletter, Natasha Denona paletter. Det är klart att jag var lite sugen på det såklart, men min palett, jag tror inte att jag kommer få fler i alla fall, är från Dominic Cosmetics Celestial Storm. Mycket glad över att det var den här och inte alldeles för neutral. Här är någonting litet. Nästa är ifrån märket Cover FX, som ni vet inte är heller ett billigt märke. Det här är Shimmer Veil i färgen Magic. Nu ska vi se. Ooh, jättefin färg. Är det här, innan jag öppnar den bara, är det en kräm highlighter eller ögon? Jo, det är för ögonen. Okej. Jag kommer nog inte öppna den här swatchen här tyvärr, men det är alltså färgen Magic, för att jag måste kolla om det är någonting som jag kommer använda. Annars är det roligare att typ att någon av er får det i en giveaway eller någonting. Men jättejättefin grej. Det här är såna grejer som jag ändå uppskattar att få i det i boxar, för det är inte säkert att jag skulle köpa det själv, men jag uppskattar det fortfarande. Jättejättefin färg också. Och det är också roligt med just de här goodie, eller de här lucky bagsen från Beautylish. Det är från hela deras sortiment. Det skulle kunna vara de nyaste grejerna eller de äldsta.
Det tycker jag är nice. Många som har lucky bags eller sådär är för att ta bort inventory liksom. Men det är inte de här. Så jättekul tycker jag. Sedan är det, från Juno och Co. Deras microfiber rosé velvet sponge. Jättespännande. Det är alltså en beauty blender. Alltså en beauty blending sponge. Oj. Fast det är de här då som är mer välvettiga. Det här är en rosa. Jag har några såna här. Jag har faktiskt en blå bland annat. Jag tycker att de är rätt nice. Jättekul att få i en lucky bag tycker jag. Alltså jag... microfiber sponge juicer guide. Alltså ja, det är väl kul att få en sponge. Jag tror inte att de här heller är jättedyra, men... men alltså bra hittills. Palett, shimmer veil och en liten sponge som jag tror är poppis. Så än så länge, so far so good. Vad är det här då? Här är någonting lite större igen. Nej, vad tråkigt. Åh, det här är alltså från Beautylish egna märke. Det här är deras faux fur brush roll. Det är ingenting i den här va? Gud vad tråkigt. Nej, vad ska jag med den här till? Det här är alltså bara ett brush roll. Det här var inte roligt. För det första så ville jag inte, fast det var ganska nice, den hade så här magnetisk jätte... men alltså, när åker jag någonsin någonstans med så här lite penslar? Jag förstår ju att realistiskt att en vanlig person skulle det, men jag gör ju inte det, jag har ju med mig hela kavalleriet. Så den här får nog gå till någon annan. Det var lite besviken, måste jag säga. Det här är något lite tyngre. Ja, den här har jag redan. Det här är Good Molecules Niacinamid Brightening Toner. Och ni kan få se hur den ser ut. Jag har visat den i alla fall på Instagram innan. Jag vet inte om ni har sett den annars här på kanalen än. Men den här har jag redan ifrån Good Molecules. Jag gillar den verkligen. Jag har bara använt den några veckor än, så det är lite svårt att säga om jag älskar den. Men jag tycker om den. Det kan jag helt säga. Men ja, det var väl ändå kul. Good Molecules är typ, jag tror i alla fall att det är som Beautylish egna märke om man säger. Riktigt bra produkter resten och älskar allting som jag har från dem. Det är bara det att den här är lite, niacinamid är ju typ, alltså för att dra ihop porer lite eller vad man ska säga och rengöra dem och så. Det är ingenting som jag har problem med, men ändå roligt att få. Jag tror att många skulle tycka det var kul. Är det någonting kvar här i? Det borde det vara. Jag fick också ett par, oj, det här har inte jag sett någon annan få. Det här är ett par fransar ifrån Ardell och det här är deras Natural 117. Inte direkt någonting kanske som jag heller hade använt. Så ja, det här blev ingen win för mig, för att det här blev ju tre produkter hittills i alla fall som inte riktigt är min grej. Men de här tre är för sig väldigt mycket min grej, så att vi får se. Det är en sak kvar här i och det är en pensel ifrån märket Ray Morris. Och de är inte billiga. Det här är en mini liquid foundation. Jag vet inte om det var det bästa typen jag kunde få. Nu ska vi se. Men Ray Morris gör ju väldigt, väldigt dyra och fina borstar. Oj. Spännande. Det är som en mix mellan alltså en platt och en kabuki. Den här kan inte vara billig hörni. Spännande. Men ni, innan jag fortsätter någonting mer med åsikter, så går jag snabbt och räknar ut exakt värdet på den här boxen och sen återkommer jag. Okej, så jag gjorde en lite snabb googling. Ardell fransarna, $4.50. Den här faux fur brush rollet, $14. Och niacinamid också $14. Sedan var det Cover FX, den var $28. Microfiber svampen ifrån Juno, Juno, vad heter det, & Co var $6, Dominic Cosmetics paletten var $44 och Ray Morris penseln $100. Det är ju helt sjukt. Alltså jag visste att de var dyra, men fucking $100 mannen. Så värde på min box var absolut inte dåligt, ungefär $200. Absolut inte dåligt, jag är jättenöjd. Jag ser jättemycket fram emot att testa den här Dominic Cosmetics-grejen. Jag tror faktiskt inte att jag kommer behålla Ray Morris-penseln. Jag vet inte, jag behöver, jag vet inte, kanske för sakens skull då. Jag kommer också spara den här shimmervilen tror jag, och Juno och Co-svampen. Men niacinamin-tonen kommer någon i min närhet att få, för att den är jättetung så jag kommer inte skicka den. Och sen fransarna och få, den här kommer jag nog slänga i någon kommande liten giveaway. Så det här var en helt okej
lucky bag. Jag har sett många som har fått mycket bättre och många som har fått mycket sämre i mitt tycke, så att jag är helt klart nöjd. Hoppas ni tyckte att den här videon var rolig att titta på. Som sagt, jag vet att det har varit lite korta videor, men det har varit en jobbig vecka, men nu börjar vi på ny kula igen. Så tack så mycket för att ni tittade på det här. Ha en bra dag och syns vi igen i min nästa video.